Det är torsdag, det är Alla till Valla, jag heter Marcus Birro och det är ju bara dagar kvar till den allsvenska premiären. Den börjar för Degerfors del borta mot Djurgården på måndag. Jag ska säga det att det är Timmy som sitter och, där ni ser honom inte, hör honom inte, men han sitter där och sköter tekniken. Så att allt fungerar som det ska. Fallerar det kan ni skylla på mig, fungerar det så tacka Timmy. Idag har vi relativt nyblivne lagkapten Johan Bertilsson här, välkommen. Tack så jättemycket. Eller ja, välkommen, jag är ju i din värld mer egentligen som man säger. Hur är läget med dig? Det är bra, ja? Bra. Tränat två pass, lite mör från ja. Dem. Men det är som det ska, så bra fart och det börjar närma sig. Ja, känner man det? Hur känner man det? Du har ju varit med ett tag. Ja, precis. En försäsong går ju alltid lite upp och ner, både i träning och resultat i matcher. Sådär. Men alltid när det börjar närma sig, det blir lite annan fart, en liten annan anspänning. Och det märks att allt och alla växlar upp när det börjar närma sig. Och det tycker jag vi har sett i, både idag och igår och i helgen mot Örebro med. Så vi känns på gång. Alltså med etablerade spelare som varit med ett tag, vad man nu ligger för värderingar i det, så är det som att det kanske, eller jag frågar rättare sagt, är det så att det krävs lite mer för att det ska tända till liksom? Eller väntar man lite längre innan man tänder upp de där lamporna i huvudet liksom? Nej, man försöker hela tiden, det har blivit så på senare år, man behöver vara på hela tiden, prestera så bra man kan varje dag året om egentligen, så det finns ingen tid att hålla igen eller något sånt där. Det tycker jag inte finns. Men det är klart, det blir lite mer allvar nu när det kör igång. Och vissa resultat i några träningsmatcher där kanske man inte blir allt för nedslagen av så där ibland med på åldern, så även om man vill vinna hela tiden. Men nej, det känns bara bra. 2010 gjorde alltså ens debut. Ja. Det är ju då, för den som kan räkna, 12 år sedan va? Ja, det ja, jag fick anstränga mig lite. Inte heller matte var min starka sida. Vad skulle du säga, för egen del, men också om vi börjar med liksom allsvenskan som rörelse och som liga. Hur har den utvecklats under de här dryga 10 åren som du har varit aktiv? Nu har du inte varit i allsvenskan alla de åren, skulle jag säga. Men hur, precis. Vad är skillnaden 2022 mot 2010? Nej, men det har gått framåt, tycker jag, för varje år. Om man tittar på intresset överlag har blivit mer och större, och arenorna lite mer folk känns som också, så det har blivit större. Sen även med, om man tittar på lagen, med alla klubbar är vassa och allsvenskan säljer en hel del spelare och för ganska bra pengar med, så det, kvaliteten både i och runt allsvenskan blir vassare hela tiden, tycker jag. Hur har du det med vemodet och grubbleriet nu för tiden? Det är bättre, tror jag. Ja. Man lär sig lite mer för varje år, att man inte försöker älta saker. Kan man bli en bättre fotbollsspelare om man lär sig hålla distans? Eller är det farligt att börja uppleva att man har distans? Med Per Karlsson i en annan klubb som pratade om att ja, men det är både gott och ont att känna att det finns andra värden än fotboll i livet. Det är bra på många sätt, samtidigt som man blir lite rädd för att tänka, håller jag på liksom att tackla av nu, eller vad är det som, hur är det för dig? Du verkar ju vara liksom i ditt livsform, vad fan är det som händer? Ja, precis. Nej, det, jag förstår vad du menar och hur Per Karlsson tänker med, men fotboll är fortfarande nummer ett, familjen nummer ett såklart, men det är fotboll, man brinner minst lika mycket nu som för 5-7 år sedan. Så där man, i mitt fall så tror jag uppskattar ännu mer. Vad beror det på? Jag vet faktiskt inte. Jag har alltid älskat fotboll med. Och sen, men det har varit lite, min karriär har varit lite upp och ner. Lite varannan säsong bra, varannan lite tyngre och lite sådär. Man vet att det kan svänga. Men nej, det blir roligare och njuter verkligen av att spela och
kroppen känns fortsatt bra. Jag känner ju inte dig, men jag har liksom följt dig och man har ju på olika sätt genom åren, om man jobbar med allsvensk fotboll sedan ett antal år, så är du ju med liksom. Du verkar ju både bättre och gladare och mer tillfreds och snöhögar och skratta, och du verkar trivas på ett annat sätt. Är det en riktig hjärtagis? Det tror jag stämmer nog. Det tror jag. Man mognar väl också med ålder och med erfarenheter och lite sådär. Sen tycker jag trivs att spela i Degerfors. Har trivts på andra ställen också. Men lite extra blir det här. Men om man frågar den frågan när det gäller allsvenskan då och nu. Du har ju varit i Degerfors i andra sessioner också. Vad är skillnaden med klubben nu och med tidigare när du har varit där? Mycket detsamma tycker jag ändå. Sen blir det, sen har Degerfors också hängt med i utvecklingen med... ekonomin har blivit bättre det, och sen även om man tar intresset runt omkring har verkligen ökat sen vi gick så bra i Superettan och tog klivet upp, så det är en stor skillnad, även om intresset alltid har varit ganska stort i Degerfors, men det blir klart större så. Men jag tycker klubben tagit steg både på och utanför plan, samtidigt som det är svårt att jämföra med dem 8-9 största i allsvenskan såklart. Vad om man tar, vi kollar lite på den här säsongen, om man jämför så mycket med förra kanske, men du, vilka förväntningar har, tycker du att man ska och kan ha på Degerfors 2022? Jag tycker med samma förväntningar som förra året. Nu är det andra året i och för sig, men vi har tappat lite spelare men fått in spelare, men vi är fortsatt väldigt bra. Eller finns stor potential. Det har vi visat att det har varit lite upp och ner, men det var det förra året med. Sen ser jag det som en bra grej att ha den, veta om att den potentialen finns, med att när vi är riktigt bra då kan vi göra 3-4 mål. Sen en kast då, så ja, det kan bli lite större förluster med. Men om man jämför med Halmstad till exempel, som var mer stabila än oss förra året, så hade vi en större spets och då det händer lite mer i tabellen med, om du vinner titt som tätt också än att bara kryssa med. Men sen ja, ändå höga förväntningar, men det är en tuff serie, men jag tror vi ska, det handlar om att spela i allsvenskan nästa år med. Och sen vill man ju komma så högt upp som möjligt, självklart. Om du hade frågat dig själv för 4-5-6 år sedan att om 5-6 år så kommer jag vara liksom en tongivande spelare, varit med och sköt i högsta grad med klubben kvar i allsvenskan och allt det där, lagkapten, att du skulle blomma på det här sättet så här sent. Vad fan är det? Vad är det liksom? Nej, men det har varit lite så. Jag har alltid känt att jag haft potentialen så. Sen tidigare kanske man... jag ska inte säga hållit igen, men man kanske inte haft vågat kört eller spelat ut riktigt heller i vissa lägen i någon klubb och sådär. Så, vad är det som gör att du kan få utlopp för dig nu då? Nej, men alla erfarenheter tror jag man har samlat på sig. Sen är det ett förtroende som man får och en roll i laget och ett spelsätt i laget, och det alltid passar väldigt bra i Degerfors. Om vi börjar med en av rollerna, är det straffskytt? Det är ju rätt säker på, eller? Ja, blivit det. Ja. På senare, jag har inte skjutit så många genom åren. Det har varit någon lite då eller så, men sen jag kom tillbaka till Degerfors nu så har jag fått skjuta många och de har suttit, så jag ska inte jinxa något här nu, men jag känner mig ganska säker på dem. Vad vet man ut om Djurgården och andra jävla kolla? Liksom, vad har du någon straffteknik? Eller är du liksom, vet du vad du ska göra innan? Du ser alltid otroligt lugn ut jämt vad den gör och inte gör. Men, alltså just, så att, men är du, får du upp puls innan straff överhuvudtaget? Det får jag. Då skulle jag ljuga om jag inte sa det. Utan det är en anspänning av puls. Men jag vet på ett ungefär jag ska göra. Så är det två djupa andetag och så... Och göra det? Ja. Tar jag två djupa och sen kliver jag fram. Gör du alltid det du bestämt dig för att göra innan? Vet du om redan innan bistraff ska man göra så? Eller bestämmer du dig när du går fram och ska slå straffen? Det vet jag om sen innan. Och du ändrar inte det? Nej. Sen vart jag skjuter, det kan jag ändra i sista sekund. Men just ritualen eller rutinen innan det. Från att man ser att det blir straff så vet jag vad jag ska göra.
När du inte spelade så mycket förra året innan du tar fokus på i år, så var det ju många som sa att du borde ju spela, sen så kommer du in och gör det riktigt. Hur är du, hur var det när du inte spelade och kände att ja, det borde jag ju göra? Ja, nej, det kände man ju, och det tycker väl alla spelare, alla vill spela, och det hade varit lite upp och ner under säsongen, så så det var lite frustrerande, och vi fick inte alltid resultaten heller på hösten där. Men jag kände hela tiden att får jag chansen eller kommer jag in, så kommer jag vara redo. Så jag var sugen på att vara med och få vara med och avgöra, och det är lätt att sitta och säga efteråt, men så var det. Men tränade faktiskt riktigt bra under den tiden, och även om man inte det är klart man var besviken så, men jag höll upp nivån i träningen hela tiden, och för 10 år sedan hade man kanske gått ner någon procent i träning eller, men jag tyckte att jag var fysiskt och mentalt redo för de sista matcherna då när jag kom in. Ja, och det gjorde du ju bra. Det blev bra. Ja, direkt. Om vi tar i år här nu då, vi börjar med fanbärarrollen som vi väljer att kalla det. Det är ju det finaste man kan få vara i ett fotbollslag. Ja, verkligen. Så... Det är en ledande fråga, det var inte ens en fråga. Men vad betyder det för dig, bättre fråga? Ja, nej, mycket såklart. Nu har jag vikarierat lite under 2 säsonger och haft några matcher lite då och då. Så jag är inte helt, men det är första gången som jag har fått frågan inför en säsong på det viset. Så ny roll såklart, men och hade jag inte känt mig bekväm med det eller redo att ta det ansvaret, så hade jag föreslagit någon annan. Så, men stolt och glad såklart, och speciellt här på Stora Valla och Degerfors där jag spelat flest säsonger, mest matcher, och där känner jag mig väldigt hemma. Så det blir stort. Det är ju, hur går en sån grej till att tränarna kommer och frågar dig och tar in dig liksom, och vad, eller hur går det till? Ja, det var så det var. De tog mig efter en frukost och frågade helt enkelt. Mm. Och där de tyckte att jag var mest lämplig att fråga om jag ville och kunde. Hade du några dubier kring det? Eller var det bara, ja, det här är ju stort. Eller tänkte du, det här är... Nej, det är klart man behöver tänka ett varv. Det brukar jag göra även innan jag pratar också, eller vad, ja, så där lite. Jag lyssnar och lära lite på. Som Johan konstaterade, att tänk efter innan du pratar. Ibland så. Nej, så det gjorde jag, men jag kände igen att jag har vikarierat lite och så där, att jag steget och kunna ta det ansvaret var redo för. Så det var ingen tvekan på det viset, utan blev väldigt glad. Såklart. Ja, nej, men det är ju fantastiskt. Men sen det finns ju olika typer av lagkaptener, fanbärare. Det är ju de här liksom, typerna som pratar mycket både överallt och innan och under och efter. Och du kanske är en annan typ av lagkapten på det sättet. Har du liksom, känner du att du behöver gå in i en roll, eller känner du att du har fått den här äran att vara det med tanke på att du är den du är? Eller hur har du funderat kring det? Nej, det är, och det pratar vi lite om, med att utan att jag ska vara mig själv. Ja. Såklart. Sen följer jag ett visst ansvar i att vara. Men nej, så jag gör på mitt sätt. Sen behöver jag ta ansvar i saker, och jag tittar efter, ser saker också på utanför plan. Sen har man haft många olika kaptener med, och alla är lite olika så, men på det stora hela så ska jag vara mig själv. Ja, när jag säger något så känns det som att folk lyssnar. ja, det är vettigare. Hur har ditt förhållande till offentligheten förändrats under de här 12 åren som du har varit i allsens fotboll, trots att du har ju varit proffs i Polen och lite andra ställen och i Superettan och så också, men har den ändrats, eller har den liksom det här och lite annat och så där? Tycker du det är lika jobbigt, eller tycker du att vad har hänt liksom? Nej, men det har väl blivit lite mer nu tycker jag på senare år, även om jag alltid har gått lite under radarn. Det tror jag har varit ganska bekväm med det också. Jag har inte haft något behov av att synas eller höras så där. Sen är man gärna med och avgör matcher och, ja. Och står i centrum det viset. Nås du av beröm och liksom folk som blir glada över att du gör sådana? Når det dig, eller har du stängt av den kanalen med? Jag läser ju väldigt mycket fotboll, men undviker om mig själv mycket och om laget. Så
mitt lag. Sen läser man mycket runt omkring. Men nej, jag försöker och jag förstår ju ungefär hur det kan låta efter en större förlust eller så där, och vad som skrivs. Så det, även om man inte tittar eller så, man förstår. Och fast nu tänkte jag på när du avgör liksom så matchen mot Östersund och sånt där. Nås du av liksom folks, att de blir alltså reaktioner och så? Jo, men det gör man, det gör jag väl ändå. Det är många som skriver direkt till en och så där, och det är både roligt och lite obekvämt med på ett sätt. Ja, det är lite både och. Man är inte helt bekväm i det alltid, men med att få beröm eller så där. Men det är lite, går ju på tvärs med den moderna fotbollen på det sättet. Ja. Det ska man ju vara, liksom komma in med en jävla toalettväska för 35 000 och vara stenhård och bara älska att prata om sig själv och googla sig själv och bara prata om sig själv i tredje person. Ja, ja. Du är ju tvärtom. Ja, lite så. I alla fall utanför plan. Sen, ja, ibland behövs det ju... Kör du trash talk på plan? Nej, det ska jag inte säga. Jag tror ganska schysst så där. Sen ibland så blir man ju sne och det kan bli lite tjafs med någon så där om man säger något. Men inte något jätte, det tror jag inte. Nej. En grej som jag tänkte på när det gäller Degerfors förra året kontra i år är ju att om det var en halvvägs, om det var till och med dokumentären SVT, där var du inte med så mycket då? Nej, precis. Nej, nej, men det är väl lite så. Var det något fiskrecept som dök upp där? Ja, det var med tidigt där, sen försvann jag lite. Och det, jag har sett några avsnitt, men jag kollar inte på alla. Nej. Det gjorde jag inte. Men det är väl lite så, jag är inte så förvånad att jag inte var med så mycket. Och några mer som jag inte förvånad att de inte är heller med så mycket. Utan det är lite olika. Sen tycker man ju att det är roligt ändå. Man, på ett sätt vill man ju ändå bli upppassad och få lite uppmärksamhet med. Så det är både och. Ja. Men det som jag vet, om det var Andreas Holmberg eller Solberg som sa det där om att vi kanske var lite naiva i början av 2021 blir det då. Och att den gick väldigt bra i början. Vi spelade vårt spel och låg fjärde plats ett tag och vad det var. Så där. Och sen att vi efterhand kom på att man kanske behöver spela mer än ett sätt i Allsvenskan. Var det någonting som du upplevde med in i gruppen, eller hur var din blick på det? Jo, men lite så. Man märkte när vårt spel inte satt, eller där vi var riktigt, riktigt bra på det vi gjorde, då hade vi kanske inte så mycket annat att komma med. Så det var väl en sån grej. Och det är ju tufft och alla matcher kommer inte flyta på, eller att det bara flyter på, utan det kommer både tuffare matcher och perioder i matcher som man behöver reda ut. Och där... där hade vi kanske lite problem när det inte stämde för oss riktigt. Sen ändrade vi lite och provade med någon annan formation och försvara lite lägre ibland, och vi hade tre centrala mittfältare ibland och lite sådär, så vi blev lite mer flexibla. Men det är nog inte fel att kunna ha lite båda delar. Hur mycket är du liksom delaktig i, alltså är du någon sorts felande länk mellan tränare och grupp och sådär, eller hur fungerar du i den dynamiken? Som lagkapten, tänker jag. Ja, men lite grann. Det är så alla känner att man kan prata med mig om saker och ting. Jag har varit här i ganska många år och känner tränarna bra. Så. Men vi har ett spelarråd där vi kontinuerligt har möten med tränare. Och där alla får lyfta upp saker och ting. Vad som fungerar bra eller vad som man skulle kunna justera eller göra bättre. Så där tycker jag att vi är väldigt öppna och tränarna har en öppen inställning till det med och vill att vi är delaktiga. Man pratar ju ofta om så här, det andra säsongen, att det är svårt med andra säsong och nykomlingar brukar klara sig kvar. Halmstad åkte i sig, men det är så där. Men då jämför man hela tiden förra året med i år. Hur kommer Degerfors se annorlunda ut i år från att förra året, med tanke på en del spelartapp och nya som har kommit? Och vad är den nya symfonin liksom? Hur kommer det låta om Degerfors i år? På det stora hela tror jag vi kommer vara så som vi har varit. Inga större förändringar på det viset. Så, men jag tror att man har lärt sig mycket också från första året. Vad som behövs i varje match, vad som krävs i varje duell och i varje match. Att det inte finns några enkla matcher, utan jag väljer att se det så. Sen alla matcher tuffa ändå såklart kommer vara. Men vi kommer nog
var ungefär som förra året, det tror jag. Sen med lite mer erfarenhet förhoppningsvis. Om man kollar lite på alltså vilka spelare som är nya eller sådär som du har liksom också då lärt känna ganska nyss här, tycker du att man som Degerfors-supporter ska hålla ögonen på? Vilka har liksom, oh fan, det här är ju bra liksom. Ja, precis. Vi har fått lite en del nyförvärv och alla bra på utanför plan. Kommit in i gruppen bra. Jag tror alla trivs och tycker att det är kul att komma hit till träning. Det är jag rätt säker på. Men det Diego Campos har varit duktig från början. Fin kille, gör poäng i varje match han spelar nästan. Rasmus Örqvist, också bra. Tyckte han var skitjobbig att möta i Norrby. Duktig, löser alla positioner. Väldigt allround. Men de är flera som har imponerat. Vad för egen del då? Sådär, kom ju då från Superettan upp i Allsvenskan igen förra året och nu det andra året. Vad ser du mest fram emot? Liksom? Vad är dina triggerspunkter nu när det drar igång för egen del liksom, som har varit med ett tag? Nej, men det är allting. Allsvensk fotboll, det är något man är uppväxt med. Och sen här ute på Stora Valla och nu att publiken får vara med från start är också... grymt. Så det är allting. Och sen det är lite ny grupp och sådär. Då vill man se vad vi kan åstadkomma tillsammans här. Så det är precis allting. Så man vill bara köra igången. Även om du varit i Degerfors i omgångar länge och sådär. Men det är ändå dryga 20 år plus som de var i Allsvenskan och sådär. Och nu märker du liksom, det är alltid ett stort, alltså alla vet ju om det fotbollskulturhistoriska värdet av Degerfors och allt som har varit och sådär. Men märker du skillnaden nu med tanke på att det var länge sedan man var i Allsvenskan, nu är det andra året lite kontinuitet. Hur upplever du det som kan? Liksom? Nej, men det upplever man på ett annat sätt. Både på stan och sådär med. När man träffar folk i mataffären och det på... Hur är du med det då om du inte gillar det där med att tjata? Du är inte, liksom, du är inte Lasse Brandeby som gubbar dig. Men folk kommer fram, alla känner igen dig och vill prata liksom. Ja, nej, det är ju lite så. Bör du sucka tungt och tänka, fan, nu tar sikte på nästa, liksom, den vagnen och den raden där kanske jag kan gå i affären så ingen känner igen, eller hur? Ja, men det kan jag tycka är okej. Det går lättare när man möts sådär, fysiskt. Så det är mycket med pedagoger på förskolan och det är i mataffären och många som har koll på fotbollen som man inte trodde hade koll på fotbollen har blivit. Men... Så det är ganska okej ändå, det tycker jag. Och prata fotboll är det man kan, så det är rätt så bekvämt ändå. Ja. Men det är så intressant med dig, för när man kollar liksom hela din karriär, som du själv säger, den har gått upp och den har gått ner. Du har varit i Östersund, du har varit i Dalkurd, du har varit i Kalmar och i Polen och massa Gävle och grejer. Yes. Och det känns ändå som att det har varit liksom turbulent och det har varit fram och tillbaka, det har varit jättebra, lite mindre bra, det har varit liksom inte trist där och där blev det fel. Det är som att det ändå har... Du får rätta mig om jag har fel då, men alltså som att jag har styrt mot det här som är nu lite. Så tycker man kanske alltid där man är, men just förra året och hur du avslutar och hur du avgör och vad folk utifrån här som kanske inte är lika Degerfors-giggiga och sådär som vi är som sitter här nu. Så att, fan vad bra han är, Bertilsson. Lite förvånad. Ja, men vad fan han håller på i? Alltså känner du den här, hur upplever du det? Jo, men det är lite så. Det känns som det har blivit lite så att så att säga erkännande så, men att men också lite den reaktionen att fan, han är rätt så bra. Även om jag har känt att du har varit länge. Att jag har varit där ganska länge ändå och så där. Ja. Men det har blivit mer nu på slutet och, på något vis. Sen vet jag inte varför riktigt så, men det har varit framgångar. Ja. Är det skönt att kunna ta liksom mer solidarisk plats när Viktor är borta? Ja, både och. Han tog mycket plats så. Det gjorde han. Tog stort ansvar. Så sen behöver fyllas det tomrummet med som han lämnar. Både på och utanför plan med lite med i omklädningsrummet så där. Så men det öppnar upp för andra såklart. Så det får vi hjälpas åt att ta fram. Men det, gäller, alltså det man har sett så är det ju inte i offensiven som man då eventuellt om man behöver vara orolig eller nervöst lagd.
Utan det är väl i så fall defensiven som bitvis har sett lite i så fall svagare ut liksom så där, utifrån betraktat på träningsmatch och cup och så. Hur det, vad, om du ska betygsätta för säsong och cup liksom. Men det har väl varit så lite egentligen under två år och kanske även lite år med att vi offensivt har vi gjort mycket mål och när vi är bra så kan vi göra väldigt många mål och sen ska vi försvara ihop också och det är ju som jag var inne på att vi behöver vara så bra på vårt spel i och med att vi spelar med en del risk och vi vill passa oss fram och det där med och när vi inte tar man Elfsborg till exempel så hade vi dålig speluppbyggnad och då blir det tappa boll i jobbiga lägen och det blir backlinjen blir utsatt för svåra lägen med och som vi har blivit straffade på så det är lite tillsammans att vi ja men vi behöver vara väldigt bra med bollen med för att försvara för att kunna försvara bra men nej men det känner man ju att vi träffar vi rätt så är vi vassa framåt men vi behöver jobba stenhårt bakåt också allihopa tillsammans. Och känns starten för förra säsongen 8 mål va? Ja, precis, det var det. Tänker man så fan jag är lagkapten nu kommer jag få spela med dem jämnt. Nej, det gör man inte. Nej, okay. Men om vi säger vi räknar med att det blir 30 starter då. vad har du sätter du själv upp målfacit förresten? Nej, det har jag aldrig gjort så. Sen vet jag om att jag har ganska många mål i mig så. Och framförallt i... Vad betyder det vad, när du säger det? Hur är det en känsla inför varje säsong? Eller ändras, vad betyder det att känna att man har många mål i sig? Jag kommer göra mål. Är man helt trygg i det och vet det? Liksom? Det tycker jag. Det har man nog blivit på senare med. Sen ska jag inte säga att jag var så effektiv som jag ville förra året heller. Kunde gjort fler. Men det finns potentialer. Och man känner ändå att kommer det ett mål så kommer det fler. Och går det trögt på matcher så ja men det kommer. Så det är nog lite mer erfarenhet också. Men sen är det så. Första målet är alltid skönast på säsongen med. När man har gjort. Och ju tidigare det kommer ju bättre är det. För då kan man fortsätta göra många fler sen. Ja exakt. Nej, gärna så. Så det är verkligen. Mm. 34 år är de sist va? Eller stämmer det? 34 i februari. Du är ingen jävla ålder. Nej. Eller känner du av den? Nej det ska jag inte säga egentligen. Ja. Det är klart vissa... Efter någon match man kan vara lite segare eller om man är på något jobbigt underlag eller så där, att man är lite stelare ibland eller så. Men inte så, nej, jag känner inte av det. Nej. Och tar man den här försäsongen så jag tror inte jag missat en träning. Peppar, peppar. Men nej, så jag känner mig fortsatt stark. Sen förstår jag med att jag kommer behöva jobba med kroppen. Jobba med återhämtning och mer än vad man har gjort tidigare säkert. Men än så länge känns allt bra. Har du ett annat schema än vad något yngre spelare har liksom, mellan matcher och träningar just? Nej, det tror jag det är nog ungefär samma. Ja. Sen en del har väl lite individuellt olika så, men jag kör som de andra. Sen ja, får man hitta sin väg också. För man känner sin kropp bäst själv med. Mm. Men så det kommer nog komma här framöver snart jag behöver göra mer med de strategierna för att hålla så länge som möjligt och jag vill hålla hög nivå så länge det går. Ja, jag vet att du gillar att kolla på Champions League till exempel. Har du några andra grejer som du gör för att koppla bort fotbollen eller kollar du på annan fotboll eller känner du att du behöver koppla bort fotbollen eller hur funkar det? Jag tittar mycket fotboll men annars är det, jag tycker jag har bra balans i det även om jag är fotbollsnörd och sådär men det är mycket med barnen med, sporter, hitta på grejer. Pingis har vi spelat en del på slutet. Ja, någon kväll så den man inte har något att göra. Sommaren lite fiske. Så det tycker vi har bra balans mellan aktiviteter, familj och fotboll. Så. Det känns som att du inte alltid har haft balans i ditt liv men att du har det nu och att det är bra. Ja, det skulle jag säga. Om man tar... När jag flyttade till Kalmar till exempel och nu hade jag min sambo med mig redan då. Men då kommer man dit, känner ingen, man har, det är enbart fotboll och man har inte så mycket runt omkring. Och vi tränade eftermiddagar och det var bara fotboll som man gjorde. Och inte så mycket annat vettigt de dagarna. Och då, det är klart flyter det på så funkar väl om fotbollen går bra. Men då, de jobbigare stunderna blir lite jobbigare då. Ja.
Stort tack för din tid, Johan. Det ska bli fantastiskt roligt att få följa dig som fondbärare i år för Degerfors. Mäktigt på alla sätt och vis. Och för de som ännu inte har fattat det, så är en bra Bertilsson. Alltså. Fan, Johan Bär, han är bra. Alltså. Kolla in den gubben. Stort tack för din tid. Var rädd om det mellan varven också. Tusen tack. Så ses vi framöver. Stort tack för att ni har lyssnat eller kollat, eller både och, på Alla till alla. Vi är tillbaka om en vecka igen med ett nytt avsnitt. Ha det så bra så länge. Och så är det ju då naturligtvis också Allsens premiär på måndag i Stockholm, inte minst Djurgården mot Degerfors. Ja, det blir fantastiskt spännande och fint att det är igång igen. Vi hörs och ses om en vecka igen. Hej så länge. Grymt. Bra.